ju många som ropar efter mig en gång i tiden när jag gick över gatan, så ropar de guldbrallan och sådär. Jag ska säga att det är väldigt, väldigt länge sedan, så jag är inte alls säker på att det här funkar, men jag ska i alla fall pröva. Och det funkar. Ännu en gång funkar det faktiskt. Här är beviset.